Christian Elmefors jobbar som traktorförare och skogsarbetare. Det var efter en tids arbetslöshet som han genom Arbetsförmedlingen fick en chans att börja jobba på Solkraft. Något som han till en början var lite skeptisk till. Första gången jag fick höra om Solkraft var ju som att jag menar, alltså det är bara massa lullull om man säger så. Men när jag väl fick komma in i det så det är inte samma syn som man trodde på tidigare. Men vad hade du hört då? Alltså, kan du ge något exempel? Jag menar att det var gamla, ja men alltså pundare och före detta alkoholister och massa sådana här. Men det är ju en massa annat också. Alltså det, och det roliga är att de hjälper faktiskt till Solkraft. Det är högre än mig. Var är du? Jag står ut på vägen. Ser du mig? Ja, jag ser dig. Här har du 1, 2, 3, 4, 5 träd. Ja, men fäll dem åt höger, inåt då. Du får visa när du får gå ut och hjälp mig. För du kom in mellan här ner. Ja, men jag hjälpte och tryck då. Hans åsikter om arbetsplatsen har förändrats och han har fått möjlighet att utvecklas både yrkesmässigt och på det personliga planet. De frågar mig ju rent om jag vill fortsätta, om jag trivdes här. Och Arbetsförmedlingen frågade ju det. Och då sa jag, ja jag skulle gärna vilja ha fortsatt. Än att sitta hemma, det är inget kul. Man klättrar ju på väggar till slut. Och jag är ju lite sådär att jag blir lite deprimerad om jag sitter hemma hela tiden. Ja. På dagarna. Var det lite i den situationen det var när du hade varit arbetslös ett halvår innan? Jo, det var lite det. Då var det mycket depression. Ganska mycket att dricka. Jag drack ju ganska mycket tidigare. Alltså jag gick ju in i väggen. Ja. Jag hade mellan 500 och 600 timmar övertid från våren till, alltså jag hade ju typ jobbat in ett halvår när jag jobbade som dräng då. När ni kom ut från skolan, man vill jobba så mycket man bara kan. Och, precis, ambitiös och... Ja, och visa fram fötterna och så, sen blir det helt fel allting. Christian tycker att det märks att Solkraft är en arbetsplats där alla är välkomna. Och att man jobbar lite extra med att ha en inkluderande stämning. Vi kan skämta mycket. Jag vill alltså man drar lite historier här och var. Och man är, ja, alltså det är helt suveränt när man kommer på morgonen. Och så säger du att ja, men alltså, de säger god morgon till när du kommer in. Och så säger de hej då och trevlig helg. Och det är sånt man vill ha. Så man känns uppskattad.